Hej, det här är del 2 av Printsnack med Patrik Larsson. Är det så att du har missat första delen så kan jag rekommendera att börja och titta på den. Du hittar den här uppe och sen kommer du tillbaka hit helt enkelt. Mm. Om man har olika storlek på papper, alltså, vi pratade om mattpapper med lite textur eller struktur på. Så. Kan det vara så att en bild, ju större du gör den, desto bättre kan det vara att välja ett sånt papper, eller spelar storleken roll i val av det? Ja, storleken kan absolut spela roll. Jag tycker snarare liksom att bilden får inte vara för liten. Sen hur stor, ja, men det är snarare än liksom hur man tittar på den så att säga. Men det är ju så att om du har ett papper med mycket struktur i, så kommer ju den strukturen kommer ju vara likadan på liksom en 20x20 som den 20x20 kommer vara på en 100x100. Så att ju mindre bilden är, ju större del av bilden blir ju strukturen. Man tittar ju oftast på en bild som är mindre mycket närmare också, och då blir det ju tydligare. Och då blir ju den slående liksom. Ja, precis. Ja, precis. Så man ska nog tänka, personligen själv så tänker jag ju att ju större papper jag har, desto mer förlåtande är det att ha den här strukturen i pappret då. Ja, men så är det ju absolut. Men sen är det ju också så att om du sen ljussätter den bilden med struktur fel, ja, men då försvinner ju strukturen. Alltså strukturen är beroende av ljussättningen i slutändan, och då kunde du lika gärna... Då pratar vi ljussättningen på bilden. På bilden, ja, precis. Alltså ljussättningen i ett galleri eller i en utställningslokal eller vad det kan vara. Jag menar, lägger du en bild rakt på bordet och har ljuset rakt uppifrån, då kommer inte strukturen göra så stor skillnad. Därför att du kommer inte få den här liksom djupheten i strukturen. Så att, ja... Det är ju klurigt. Ja, papper är, alltså, vi skulle kunna göra en timmes podd om bara papper. Liksom. Ja, men det är ju jätteroligt med papper. Men som sagt, försöka begränsa sig. Liksom, och kanske då ta det enklaste först. Liksom. Även om man liksom har som slutmål att printa matt. Men lär dig att printa på blankt. Mm. Och sen på matt. Det är ju... Det finns ju många tillverkare som har de här testarken och så. Mm. Och förr i tiden i alla fall så var det ju väldigt... Liksom, då fick man testark till höger och vänster och så. Det är inte lika mycket så längre. Man får betala för provarken idag. Ja. Bra, dåligt, vad tänker man? Nej, alltså grejen är ju att det finns så otroligt många typer av papper, så skulle varje liksom tillverkare ge ut gratis provark, så skulle de få välla ut liksom. Så att jag kan tycka att det är rätt bra. Det fina med provark, jag menar, jag köper provark. Innan jag tar hem ett papper till studion så köper jag ett provark bara för att få känna på den liksom. För jag vill liksom känna, hur känns pappret? Hur är det att ta på? Hur är det att liksom vika det? Inte specifikt för att testprinta på det, utan jag vill titta på hur ser ytan ut, hur känns vikten. Alltså 250 gram kan kännas tjockare än 300 gram till exempel, och så vidare. Liksom. Spelar tjockleken roll när du ramar in eller hänger på väggen? Ja, egentligen inte. Alltså, man kan säga, ju tjockare papper det är, ju rakare kommer antagligen bilden hänga, om den inte liksom limmas, så att säga. Jag printar ju i princip alltid på 300 gram och uppåt. Liksom. Så tjocka papper. Och det ger en högre kvalitetskänsla liksom, med de här tjocka papperna. Och jag tycker också... alltså för mig som fotograf, när jag printar... Så kan man säga, ja, men jag printar på ett tjockt papper. Jag printar på ett ganska dyrt papper. Och sen sätter jag det i en passepartout och i en ram. Och så tänker man, men nu ser du väl inte vad det är för typ av papper längre. Nej, det gör man inte. Men jag som fotograf vet att jag har gjort allt jag kan för att det här ska bli så bra som möjligt. Och det tycker jag är en så otroligt skön känsla. Liksom. Så att... Det är ju hantverken. Alltså någonstans är det som definierar hantverkaren. Alltså snickaren som gör liksom millimeter precision på ställen där folk aldrig kommer titta. Nej. Det är ändå ett bra hantverk. Och man vinner på det. Ja, men det gör man ju. Liksom. Ja. Ja, som sagt, papper är så intressant, så spännande. Men för att hantera papper så dyker det ju upp ett uttryck som kallas ICC-profiler. Ja, precis. Alltså, har man inte fått det förklarat för sig så känns det ju helt... Liksom, vad är detta för någonting? Mm.
försök kortfattat förklara vad en ICC är. Jag brukar säga det att det är lite grann slutfiltret ut mot skrivaren. Ja, alltså jag brukar tänka lite som en översättare. Mm. Att det kommer ett språk från datorn mot skrivaren som skrivaren inte kan förstå. Och så sitter den här liksom, översättaren där, ICC-profilen, och översätter det så att det blir korrekt. Liksom. Och det är ju egentligen två ICC-profiler vi talar om för korrekta utskrifter. För det är en för skärmen som tillkommer vid kalibreringen. Och sen är det en för själva liksom, pappret och printen. För det är ju pappers och printer specifikt varje ICC-profil. Vad den gör är alltså att den anpassar bilden så att man ser den rätt eller den printas rätt. Egentligen. Ja, precis. Och det är ju lite kanske det luriga där då med ICC-profilen för printen. För du ser ju ingen skillnad på skärmen när du väljer rätt eller fel profil. Ja, om du gör en skärmsimulering så ser du ju skillnad. Men om du inte gör det utan du väljer i skriv ut liksom vilken typ av profil du ska ha, så kommer du inte se någon skillnad. Och det är väl där det blir lite abstrakt. Liksom. Att, ja, men hur vet jag då att det blir rätt? Ja, det vet du inte förrän du har printat egentligen. Och där är väl också kanske en av de första felkällorna jag skulle söka. Alltså om man får ut en print och bara, men det här stämmer ju inte. Okej, har du valt rätt profil? Det är liksom källa nummer ett på något vis. Mm. För har man valt fel, då kommer det inte stämma. Nej, jag printar ut. Mm. Så det finns ju, beroende på var man printar ifrån, så har man liksom olika tillvägagångssätt. Då. Jag printar ut från Mirage. Mm. Många printar ut från, direkt från Photoshop eller Lightroom eller så. Då. Mm. Så, men just när det gäller Photoshop och Lightroom och så finns det en liten box som man kan trycka i som heter gamutvarning. Mm. Mm. Vad är det? Ja, alltså egentligen, alltså det, för den finns ju inte specifikt i Lightroom, eller den heter väl något annat, omfångsvarning eller någonting sådär heter den nog i Lightroom, tror jag. Nej, men den kan ju varna om din bild överskrider liksom profilens färgförmåga, och profilens färgförmåga är ju egentligen sanning med modifikation, för det handlar ju om printen och papprets förmåga att återge färg. Så då kan den tala om att men de här starka röda färgerna till exempel, de är inte printbara. Och vad händer med dem? Blir det inget rött där då? Jo, det kan ju bli rött beroende på vad du använder för återgivning, så kan det bli en blaffarött, eller så kan hela bilden förändras så att det liksom fortfarande finns strukturer där. Och det är väl, där börjar det också bli lite klurigt. Och vad ska jag använda? Det är ju de här perceptuell och relativ som kommer in där. Och det är ju så där, jag älskar ju att prata om det där. Liksom. Det är, folk somnar direkt, man öppnar mun. Men det är ju väldigt intressant. Men vad det visar dig egentligen, att här finns en yta som du kan få problem med. Liksom. Mm. Mm, mm. Vi har pratat lite grann om, eller en del om det här skrivare kontra skärm och lite sådär. Så. Men finns det några riktlinjer? Framförallt så handlar det ju mycket om den arbetsmiljön som du har i där du sitter och hanterar bilden. Mm. För det är som du sa tidigare, tar jag ut bilden i dagsljus eller tittar på bilden i glödljus, så är det ganska givet, i alla fall för en fotograf, att du kommer få olika känslor av bilden. Mm. Men när jag sitter och redigerar, Vad ska jag tänka på det här? Ja, du ska inte sitta och titta ut över solnedgången. Det är väl egentligen nummer ett. Alltså att se till att där du sitter och redigerar din bild, där förändras inte ljuset över dagen. Utan att du har helt enkelt en rullgardin och att du har lampor. Alltså, så att du har en konstant miljö. Sen är frågan om den miljön måste vara liksom målad i perfekt färg, och du måste ha perfekt färgtemperatur på lampor och sånt. Det är ju snarare, ja, men det får man ju välja hur långt man själv vill gå. Men en väldigt enkel grej är ju att stänga ute dagsljuset. Mm. Då har man åtminstone kommit en rätt bra bit på vägen. Liksom. Just det. Att få konstant ljus är en bra sak. Mm. Och sen då att anpassa skärm. Många skärmkalibreringsenheter och så har du ju faktiskt möjlighet att läsa av det ljuset som du har liksom, i miljön. Mm. Och sen anpassa skärmen utifrån precis. Det skulle jag säga är en ganska stor nyckel till att få rätt uppfattning om
skärmen. Och sen då, om du då tar din bild och tittar, som du säger, nära skärmen, kanske inte vid sidan om, men nära skärmen, så är det, då får du goda förutsättningar. Ljusstyrka är också en sak som spelar roll i miljön där man sitter och arbetar. Att du har rätt mängd av ljus. Tänker du på omgivningsljuset? Exakt. Eller? Ja, precis. Jo, men omgivningsljuset är ju en viktig faktor. Och det är ju en faktor i förhållande till hur skärmen är kalibrerad. Alltså sitter du i ett väldigt ljust rum och har en ljust kalibrerad skärm, då kan du liksom kompensera lite för det. Sitter du i ett väldigt mörkt rum, då får du ha en skärm som är ganska mörkt kalibrerad. Men absolut så spelar det roll. Och där kan man väl liksom säga att det vettigaste är väl någon form av gyllene medelväg. Alltså att sitta i ett nersläckt kolsvart rum. Nej, det är inget bra liksom. Dels är det tröttande för ögonen att sitta in och titta i en skärm där allt annat är svart. Men det ger också lite fel uppfattning. Så att, ja men ljust men inte överdrivet ljust. Sen kan man ju liksom med olika instrument mäta hur ljust det ska vara och så vidare. Man kan använda olika typer av lampor och så vidare. Men försöker man åtminstone hålla det på en konstant nivå. Alltså har man en dimmer, så sätt en liten markering var dimmer ska stå på lampan. Liksom, så att du inte ena dagen har ganska ljust och nästa dag har ganska mörkt, utan att det liksom är samma. Mm. Alltså, när vi fick lite frågor inför det här inlägget som vi gör här nu då, så var det någon som sa just det att liksom, även om jag drar ner min skärm till liksom 60% av sin maxkvalitet eller 40% av sin maxstyrka, så blir det ändå för mörkt när jag printar bilden. Liksom, för min upplevelse av bilden blir annorlunda. Och då kanske man ska se över just ljuset på plats. Liksom. Ja, och kanske framförallt se över ljuset som man tittar på printen i. För hur ljus tittar man då? Liksom? Och om man har gjort skärmen rätt, då vet man att men okej, den där biten, den har jag plockat bort ifrån felmarginalen. Men var ligger felet sen? Det är ju faktiskt så att om man ska jämföra en bild med en skärm, så är det ett ganska kraftigt ljus man använder som betraktningsljus. Och så kraftigt ljus kanske man inte riktigt har. Och då faller det lite grann på något vis. Jag var för några år sedan på en workshop med John Sexton i USA. John Sexton var han som var Ansel Adams sista mörkrumsassistent bland annat. Och han, liksom, han har ju den där printade bilden. Det är ju mörkrumsprintad då. Men han har alltid den som slutresultatet. Och nästan varje bild man visade upp för honom, så tog han den och så tog han den under lampan. Och så höjde han den lite grann mot lampan. Ja, nu blir den bättre. Gör den lite ljusare. Okej, så nu har vi kalibrering, vi har koll på ICC-koll, ska jag säga, man får på det här inlägget, men att det är en betydande faktor i ICC-profilen, kalibreringen och miljön. Vi både tittar på skärm och liksom betraktar bilden på. Det är saker som spelar roll då. Men alltså, hur förbereder jag själva bilden för print? Är det bara att trycka på print när jag har fått ett recept för liksom vilken ordning jag ska göra inställningarna? Så trycker jag på print. Så enkelt är det inte i min värld. Nej, det är det ju inte. Så enkelt kan det ju nästan vara om man printar på ett glossy papper där man vet att man får otroligt mycket information. Men det är väl inte riktigt så enkelt. Och det är väl en liten intressant grej där, för att ju mer jag printar, ju mer märker jag att en print som ser bra ut, alltså en bild som ser bra ut som en print, den kommer också se bra ut på skärmen. Men en bild som ser bra ut på skärmen behöver automatiskt inte se bra ut som en print. Så det är också en liksom, man måste justera lite grann ofta. Om vi tittar på ett matt papper till exempel, så måste du kanske riva till kontrasterna lite grann. Höja medeltonskontrasten framför allt. Och vara jättenoga med svarta partier. Var ligger den absoluta svartpunkten? Hur ska du få de här gradationerna i det mörka och så vidare, så att det inte blir de här svarta blofforna? Ja. Det finns många sätt att hantera det. Och det är lite därför jag tänker mig själv, och du tänker säkert likadant, att vi är ju liksom inte människor som trycker på en knapp, tar in en bild och trycker på en knapp för att få ut den, utan man tar en bild, tittar på den, okej, hur behöver jag justera det här för att den ska se ut så här på en print? Och det är ju där i själva kanske hantverket av printande ligger. Jag skulle mycket hellre liksom jämföra mig med en kopiist eller liksom, än bara någon som
trycker på en knapp. Alla kan trycka på skriv ut. Alla. Men kan alla få ut en bra print? Ja, det kan de. Med övning, definitivt. Men det kräver att man håller lite koll. Vi pratade lite om omfånget när vi gjorde det där, men skärpa. Behöver vi skärpa en bild för print idag? Ja, det behöver man ju göra. Så först finns det ju i de flesta program som Lightroom till exempel en grundskärpning som liksom tar tillbaka lite av skärpan som förloras. Så det är ju samma vart bilden än ska. Men sen finns det ju en slutskärpning också. Och den skärpningen är ju mer printspecifik. Alltså ska den på ett glättat papper eller ett matt papper och så vidare så skärper det på lite olika sätt. Jag tycker egentligen att det absolut viktigaste med skärpa det är att det inte blir för mycket. Det finns liksom, om vi igen tar den där utställningen, jag tror inte det finns en utställning där någon har sagt att men de här bilderna hade mått bra av lite mer skärpa. Men har du gjort för mycket, då finns det definitivt känslan av att nej, men det är någonting här som inte riktigt stämmer. Så varningen ligger i för mycket, inte för lite, tycker jag, utifrån mitt sätt att se det. Liksom. Personligen när jag printar och så, det är extremt sällan jag ger extra skärpa till printen faktiskt. För idag, om man tittar på det kameror producerar idag, visst köper man en enkel kamera med kitlins eller printar från mobil eller så, då är det klart att då kanske det behövs lite mer handpåläggning. Men tittar man på liksom yrkeskamerorna idag, framförallt yrkesoptiken idag, ges ju en sån fantastisk skärpa idag, så det är, personligen när jag printar ut för mig och mina kunder, så är det ju skärpa inte en stor issue för print. Nej, det är ju inte det i många fall. Sen är ju det också baserat på vilken typ av bilder man gör. Att absolut. Gör man bilder med liksom extremt hög upplösning som har extremt mycket detaljer, men då kan du få fram ännu mer av att skärpa det rätt, så att säga. Men du kan också falla över då. Alltså, jag brukar jämföra lite grann med om man klättrar upp för ett berg. Liksom. Alltså man ser ganska mycket, 75% upp. Man behöver inte ställa sig med ena foten på toppen, för det är lätt att man trillar ner. Så att det gäller liksom att hitta en väg där. Och där är väl liksom, alltså betraktning av bilden på en skärm är ju ett problem. För hur väljer man hur mycket som är rätt när man tittar på skärmen? För skärmen är ju inte printen. Så där har man ju ett problem, och då är det bättre att lägga sig på den liksom lite säkra sidan, så att säga. Det är ju likadant så, även om jag gör en provprint i liksom en 20-30 eller 30-40 inför att jag ska göra en gånger en och en halv meters bild. Så jag måste ju anpassa skärpan efter den storleken som jag ska göra då. Så då brukar jag göra så att jag anpassar en bild, gör den i rätt storlek och sen så printar ut en del av bilden. Alltså jag kroppar bilden och printar ut den för att kolla just speciellt de områdena som är känsliga då. Precis. För det är dyrt att printa en gång i två meters bilden bara för att kolla skärpan. Ja, men definitivt. Jag gör ju också alltid så när jag ska printa stort att jag drar en remsa liksom. Sätter att men den här delen av bilden, den är kritisk. Den här vill jag se på. Men det man får tänka på då när man får ut en sån bild, att får man ut en liten bild, då vill man gärna ta den för nära sig. Och man får ju tänka då, jag printar ju faktiskt en stor bild, så att man håller den på tillräckligt långt avstånd. För det här med betraktningsavstånd är ju ett, höll jag på att säga, kapitel för sig nästan. Kan vi gnugga lite på det kapitlet? Ja, precis. Nej, men alltså, egentligen är det ju så att jag kan tycka att nästan vilken bild som helst kan bli hur stor som helst. Beroende på hur nära du går. Det är där det handlar om. Liksom. Att, jag kan dra en bild ifrån en liksom ganska liten fil till att bli ganska stor. Jag gjorde för inte alls så länge sedan en bild. Vi hade 4 megapixel att tillgå. Alltså, det är ju inte ens en telefon som har så lite idag. Liksom. Och den gjorde vi en 70-100 av. Och den såg helt bra ut. Men då fick man ju ta fram alla tricks i boken också för att liksom lyckas hålla den filen så bra som möjligt. Men det var också en bild som skulle bli 70-100. Den hade inte extremt mycket detaljer och den skulle ses på avstånd. Det är klart att om jag tar en bild ifrån en 100 megapixels kamera och lägger dem bredvid varandra och använder näsan som liksom längden för betraktning, ja, men då kommer jag ju se en skillnad. Men det är ju inte det som är det intressanta. Det intressanta är ju liksom, hur långt bort ska jag se bilden? Och en A4, den vill man ju gärna hålla i handen och se ganska nära. Men det är nästan svårt att få en A4 att se dålig ut. Om du inte liksom
delförstorarna alldeles hejdlöst. Jag var på Nationalmuseet i London här för några veckor sedan och tittade bland annat på mästerverk från Rembrandt. Mm. Det är ju för oss fotografer, det är ju lite kung i alla fall för mig som ljussättare, porträttfotograf då, så är det ju jätteintressant att titta på den där. Så, och han, alltså, den känslan och de egenskaperna i bilden så, men går du nära är det ju, alltså, jag kan ingenting om liksom själva målandet och så, men så detaljerikt är det inte. Det är ju på betraktningsavstånd som man får upplevelsen av bilden. Och som bildskapare så är det ju bilden i sin helhet man ska se, inte detaljer. Nej, precis. Alltså det är ju väldigt lätt att gå för nära. Och men det är väl också många fotografers problem, liksom, att vi går för nära. Och om man har en utställning, alltså, vanliga människor, de går inte så nära bilderna. Sen tycker jag att det är en ganska maffig upplevelse om man har en bild som vinner på att man går nära. Det är ju långt ifrån alla som gör det, men om bilden har den upplösningen, har den kvaliteten så att du kan gå nära och uppleva mer och mer saker, så är ju det intressant. Men bygger alla bilder på det? Nej, långt ifrån. Verkligen hur långt ifrån som helst. Om man nu tittar, du nämnde mobilbild och så, vad är liksom, är det värt ens att printa en mobilbild? Ja, men absolut. Mm. Det tycker jag definitivt. Alltså, printar man en mobilbild i A4, A3, går ju hur bra som helst. Mm. Jag har ju själv printat bilder från mobiler som ligger runt A4, A3 och det ser ju jättebra ut. Det är klart att det inte kan jämföras med liksom en systemkamera och absolut bästa kvalisort av alla delar, men det går att göra. Det man kanske ska tänka på där, det är att, alltså, mobiler, så fort det börjar bli lite dåligt ljus, det är ju då de faller, så att säga. Men har man bra ljus, då kommer det bli rätt hyggliga filer, liksom. Definitivt. Det är ju oftast brus och så i dåligt ljus som ställer till det och så. Jag tycker ju, vi pratade om det innan. Alltså, det är ju mycket, mycket mer förlåtande med brus i en bild som är printad än när jag sitter och tittar 100% på min skärm. Liksom. Ja, alltså brus är ju, tycker jag, i otroligt många lägen ett icke-problem. Liksom. Det är ett problem som vi älskar att skapa på något vis. Men det är nästan aldrig ett problem. Alltså, zoomar man in i 100% på sin skärm och tittar, du kommer se brus. Det är klart att det kommer vara ett problem då. Men om du zoomar ut i 50%, är det fortfarande ett problem? Antagligen inte. Och någonstans där är ju printen liksom i sin storlek. Så att när det gäller brus, printa och se hur det ser ut. I många fall så är det inte ett problem. Och i många fall så kan jag tycka att det liksom till och med kan bidra. Alltså jag gör ofta så att om jag printar riktigt stort, då lägger jag till korn till bilder. För att liksom döda den här liksom digitala känslan och få lite struktur. Och då är det som att bilden där jag har tillsatt korn får en upplevelse, och det här känner du säkert igen, av att den är skarpare. Men den är ju inte det. Men man har skapat strukturer som gör att det känns som någon form av skärpa. Och det kan ju faktiskt bruset lite grann bidra med också. Så jag tycker i många hänseenden att nej, det är inte ett problem. Vi pratar om ganska stora print. Både du och jag har printar som kan leverera ganska stort. Vi pratar meter. Men har vi kameror som klarar det? Måste man köpa Phase Ones eller Hasselblads nya 100 eller 150 megapixels kameror för att kunna göra de här stora bilderna? Nej, alltså allting handlar ju om vad bilden bygger på. I mitt senaste projekt så jobbade jag ju med bilder som har väldigt mycket detaljer i sig. Alltså ett landskap som har extremt mycket detaljer. Och då är jag ju på sätt och vis beroende av att få de detaljerna med ut på printen. Så då kanske man sätter en gräns någonstans, beroende på betraktningsavstånd. Men har man en bild där inte det är viktigt, men då är det ju helt andra premisser. Liksom. Jag har ju gjort bilder åt fotografer som har skannat in små polaroidbilder. Alltså, vad är de? 10x10 cm. Och de har vi blåst ut som 1x1 meter.
Och det ser ju jättesnyggt ut. Men det bygger ju inte på att det finns skärpa överallt. Det bygger ju på något helt annat då. Men man pratar om någonting som heter DPI som många slänger sig med. Och så. Och det som är lite lustigt är att folk pratar om det när de tittar på en digital fil. Ja, precis. Vilket är fullständigt ointressant egentligen. Ja, det är ju den största missuppfattningen på något vis. Mm. För det är ju möjligtvis PPI som skulle vara intressant då. Ja. Mm. Dot per inches står detta för. Och det handlar om hur tätt pixlarna ligger i förhållande till en yta, en fysisk yta då. Precis, alltså dropparna egentligen då, hur tätt liksom skrivaren sätter dropparna. Ja, precis. Men om jag nu har en bild då, och så ställer jag den då i DPI, alltså upplösningen i förhållande till sin tänkta printstorlek och så. Finns det några riktlinjer där beroende på hur stor eller hur liten bild jag ska göra? Nej, alltså jag gör ju så att jag kör i princip allt i 360 ppi. Alltså jag ställer bildfilen i Photoshop i 360 ppi, alltså 360 pixlar per tum. Det är för att det är en Epson-skrivares liksom native resolution, vad heter det, standard upplösning. Varpå Canon tror jag har 300 som standard upplösning. Så att jag ställer allting där. Antingen den är 100 från början, då tvingar jag upp den till 360. Eller den är 700 från början, då tvingar jag ner den till 360. Det är för att jag tycker mig ha sett att det ger mig det bästa resultatet. Mm. För skrivaren kommer att vilja ha det resultatet. Liksom. Så gör inte jag det, så kommer det ju någonstans på vägen ändå bli det. Liksom. Mm. Och då kanske i ett mer okontrollerbart läge då. Ja, och det är väl det där den där perfektioniståldran dyker in liksom. Och det är väl också där som den här lite, höll jag på att säga, tråkiga tekniska biten med printandet dyker in. Att det finns såna här saker som påverkar. Sen om jag skulle glömma det och printa den i 180 istället för 360, kommer det göra all världens skillnad? Nej, troligen inte. Liksom. Speciellt om du gör lite större bilder. Då har du ändå ett betraktningsavstånd där du inte kommer påverkas. Precis. Det finns mycket att vinna egentligen då på bilder där man kan vinna på upplösning, på detaljrikedom och så vidare. Men det finns ju extremt mycket att förlora på färg egentligen. Alltså färg är ju den viktiga biten tycker jag i en print. Att om jag har en blå himmel som ser grön ut, så då spelar det ju ingen roll vilken upplösning jag har och hur detaljrik bilden är. Den kommer fortfarande uppfattas fel. Så färgen spelar ju en större roll än liksom detaljrikedomen. Jag tycker att vi får nästan avrunda här. Jag inser ju att vi har så mycket att prata om. Men vi får helt enkelt prata om det utanför kameran. Så vi startade bra och så har ni fått hänga med en stund. Men vi tar en lunch, va? Det gör vi. Ja, grymt, Patrik. Det var fantastiskt att du ville komma hit. Tack så mycket. Tack så mycket. Ja. Se nu till att prenumerera. Och om man vill hitta dig på sociala medier eller YouTube eller så, vad söker man efter då? På sociala medier, Instagram till exempel, så söker man efter Grand Image, som är min printstudio, grandimage.se, eller fotograf Patrik Larsson. Och det finns ju hemsidor också, fotografpatriklarsson.se och grandimage.se, så hittar man. Strålande. Toppen, så prenumerera, se till att följa på Instagram och allt möjligt och sånt där. Så syns vi så småningom. Ha det bra. Hej då. Hej då. Ja, som ni märker så är det här jätteintressant ämne, i alla fall tycker jag det, och Patrik tycker det, och många med oss. Och jag hoppas att du tycker det är intressant också. Och vi har skrapat lite grann på ytan och sådär. Men om du nu skulle vilja veta lite mer, om vi skulle gå på djupet på någonting sånt här, kanske vi framöver ska ta upp mer om print och sådär. Så frågan är, vad skulle du vilja veta om vi gör ytterligare inslag kring det här med print? Och glöm nu inte att prenumerera på min YouTube-kanal. Klicka i den här lilla ringklockan som är vid prenumerationsknappen, så får du aviseringar när det kommer ut nya filmer. Ha det bra, hej!